kaksi, kolme saunaa. Viska bara vastu, om man uppåt släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, häng dig på så släng din bara ut. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara vi ska bara bastu, om man uppåt släppa stress idag. Bastubröder